Redis! Vilken stilig hatt du har på dig. Tack, Grönis. Jo, det är min speciella hatt som jag har på mig när jag ska trolla. Åh, kan du trolla? Japp, jag är en trollkar. Hej på er. Vad säger du, Redis? Är du en trollkar? Jajamän. Vill ni se ett trick? Ja, trolla framåt ur hatten. Okej. Oj, vad spännande. Mina damer och herrar, titta nu noga i min hatt. Den är tom. Helt tom, eller hur? Ja, ingenting i hatten. Sen så gör jag en magisk rörelse med mitt trollspö och säger en trollformel. Kokos, popcorn, fil och yoghurt. Och ur den tomma hatten drar jag en banan som jag ska äta upp. Wow, otroligt. Hur bär du dig åt? Ja, det är hemligt. Men jag ska säga att man måste ha ett trollspö och en hög hatt. Tror du jag kan trolla om jag får låna ditt spö och din hatt? Nja, knappast. Man måste ju träna lite först. Det går liksom inte att pressa fram magin. Låt henne pröva, vet jag. Hon kanske har en naturbegåvning. Okej då. Här, ta trollspöet. Och här, hatten. Varsågod. Oj, oj, oj. Jag känner mig som en trollkar i alla fall. Vad ska jag göra för trolleritrick? Jag vet. Ta de här apelsinerna och se om du kan förvandla dem till något annat. Ja, jag stoppar dem i hatten. Och sen... vad gör jag sen, Redis? Svinga spöet i en magisk rörelse och så säger du en trollformel. Jag rör mig magiskt och snurrar runt och säger sill, sallad, dill. Och så aktar du för skalet från Redis banan. Oj! Hur gick det, Grönis? Jag tror det gick bra. Jag landade mjukt. Rakt på hatten. Hur gick det med förvandlingen då? Förvandlades apelsinerna till något annat? Jag ska se efter. Ja, faktiskt. Jag trollade så det blev apelsinjuice! Bra trolleritrick, Grönis!